Örebro Östersund, ja, i den 25:e omgången av Allsvenskan. Det skulle sluta tungt återigen för Östersund som ändå var det drivande laget i matchen och skapade bra möjligheter. Dino Islamovic som var tillbaka efter avstängningen. Alltså inte med mot Falkenberg senast. Oskar Jansson med en lysande räddning på den där möjligheten från Östersunds skyttekung. Mera Östersund. Den här bollen in mot Hörberg och hamnar sen hos Islamovic som provar på volley. Skickligt nummer, nedtagning med bollen strax utanför. Inte så mycket Örebro i den första halvleken. Jake Larsson, bästa möjligheten för hemmalaget. Når inte riktigt fram. Det är Daniel Björnqvist som fick starta den här matchen där nej på uppvärmningen med skadekänning. Här är slutet på första halvleken. Hörberg in. Bollen hamnar hos Simon Kron. Nu Oskar Jansson på något mirakulöst sätt räddar med ena handen. Ser nästan ut som att han räddar med pannan där. Andra halvleken. Där Otara bra på vänsterkanten in med bollen. Här är det ett riktigt fint läge som Östersund skapar genom Jordan Kadiri som vände och drog till. Det blev en hörna sen, en resultatlös sådan. Kadiri utbytt också mitten på den andra halvleken. Kevin Wright sen som var tillbaka i startelvan för Örebro. Och titta här nu. Otara stackan. Kanske Otara i början ska bara konsparka iväg den här, ser det ut som. Framförallt att rensa undan med pricka är så tokigt och bollen eget mål. Och 1-0 för Örebro i mitten på den andra halvleken. Östersund tryckte ju på förstås. Hade mycket boll. Inte de jättevassaste chanserna men en del avslut. Den här gången Jamie Hopkatt som kom in i den andra. Mest meriterad med över 165 matcher i Östersunds rödsvarta tröja. Memeti kom in i spelet den andra halvleken. Nicken här i mål men är offside. Så möjligheterna för Östersund fortfarande stora att jaga i kapp och eventuellt gå till en seger. Sen kom den här omställningen på slutet. Boll upp, ingen offside. Det ville Noahsson och Sundberg ha. Broberg hittar rätt och det gör också Adam Mete för andra gången den här säsongen. Och det där betyder 2-0. Mete som gör sitt 12:e inhopp. Han har inte startat en enda match i Allsvenskan för Örebro den här säsongen. Som då kunde kramas och var glada efter den här segern med 2-0. Islamovic och Sevan Kambo, Östersund nötte på. Charlie Colquitt, engelsmannen. London-grabben, 23-åringen, fick sista chansen i matchen för Östersund att hitta rätt. Men Örebro vann. 2-0 och det är klart oerhört tungt för den här killen.